störst och vackrast i skogen. Jo, bo, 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 vem är väl bevandrad och mogen? Jo, bo, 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 bo är sina vänner så trogen, klarar vart problem. Vem kan svinga träskor på logen? Jo, bo, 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 bo. Den har spolats upp på land. Bo, skynda dig hit. Se på den stackaren. Farlingen, vad fjösig han var. Titta, nu börjar det likna någonting. Han ser ut som en luftballong. Ska vi kanske ta oss en liten åktur? Ja, hämta en korg bara. Lätt ordnat. Farlingen, vilken utsikt det är hitåt. Ja, det är möjligt, men jag tycker inte att det är sämre åt det här hållet, Bo. Säger jag hitåt så är det hitåt. Nej, ge dig iväg! Jag vill stiga av! Är vi döda? Anfallet är över. Men vi behöver mer luft. Det ser ut att bli storm. Detta är ett otrevligt moln. Skad? Var är vi någonstans? Med den solen kan vi bara vara i nöken. Kom, Tage! Varför så bråttom? Det är klokare att spara på krafterna i den här hettan. Vad är det skyr och hård med dina fäder, Hava? Så fascinerande. Här i Egypten verkar precis allting ha pyramidform. Allting? Tänk en mullvad med... Åh nej, det får inte vara det vi tror att det är. Välkommen hit. Ska han aldrig slippa mullvadar? Tänk om vi kunde få ner en kokosnöt. Har du något förslag, Tage? Försök med att skaka på palmen, Bo. Mitt stackars skal gick i 1000 bitar. Drick inte upp alltihopa. Spara lite till mig också. Jag vill också ha... Bo, spa... Ta det lugnt, Tage. Det finns och det räcker. Ta här. Ja, jag vet att det inte är julafton, men nu när skalet är av kan jag ju lika bra passa på.
Alla tiders transportfordon det här. Ja, en riktig arabtaxi. Den fjösa den med. Den stod på reserven. Så är jag full tank. Har ingen vad han drack. Finemang, det börjar ta sig taget. Släpp inte nu, Bo. Då får han som fan att du aldrig hinner kapp. Nu slipper vi i alla fall solen och värmen taget. Här under tre kronorna allt svalt som på en fjällpicknick. Picknick? Du menar att du gillar den här förbaskade... Aj! Lägg av! Aj! Kommando din djungelvärsting. Men stanna då. Kommando. Hörru, varningen, har du redan problem med lokalbefolkningen? Jag ser skålet, Tage. Det flyter i alla fall. Åh nej! En haj tog den! Vi får ta han i örat. Men hur skärlingen ska vi hitta den där hajen då, Tage? Det är helt och hållet en fråga om tålamod och vilja, Bo. Jag är redan trötter. Skärlingen, jag plattat in. Usch, skärlingen, jag vill inte bli någon grillspett. Skona mig! Ja, precis vad jag behövde. Vad hände? Ja? Var är du? Hur tycker du att det här skalet passar, Bo? Hej! Där är ju hajen! Nej, vänta på mig! Ta det med ro, Bo. Det är modellen. Det bor så mycket underligt folk där nere. Men du måste lära dig att stå på benen, du.
Finemang, nu kommer du in på diskotek. Tappa inte greppet bara. Det är din äventyrslusta som får oss att hamna i trubbel jämt. Räkna inte med mig på nästa utflykt. Aldrig mer. Klappat och klart. Men Sköldis, vi har ju alltid kul även om det går åt pipan ibland. Och det blir aldrig tråkigt med en sån påhittig typ som jag. Han behöver bara vila nerverna lite, sen blir han bra. Kom nu alla svin, medan är klar! Det är klart ni får mer! Jag får försöka bättra på den kulinariska upplevelsen. Nog för att jag hört talas om matvrak. Jag är ingen dålig gourmand själv, men ni är långt över min klass. Jag får väl sjunga en stump för kultingarna också så de får matro. Vössan gris maskar modersmjölksupris. Daj, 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 daj. Men vad gör du? Skål. Tar jag alldeles fel eller behagar herr svin och härmas? Bihålorna. Men vad har jag sagt om det där? Ja, det kan du stanna tills du har lärt dig din läxa. Skärlingen, så du äter klart och vill ha mer? Ja, då får du säga något fint om mina horn. Ja, det var snällt sagt. Då ska jag hämta en burk.
Aj, aj, aj. Om du bara hade stannat i säcken så hade detta aldrig någonsin hänt. Eftersom du inte klarar burken så får du väl ett ben då. Vet han hur man gör? Ta nu och tänk på matsmältningen. Ta det lugnt. Sluta väl. Harlingen. Vem kan svinga träskor på logen?
Jo, bo, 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 bo. Lejonet är djungens konung, men måste han ritas och ända in i sekelskiftet? Hör ingen vad han väsnas? Är han kärlingssjuk eller? Fortsätter han så här så blir jag lomhörd. Fast din fuling! Du är ståtlig. Kolla in Wambo nu. Här krävs iskalla nerver. En jägare måste kunna träffa ett rörligt mål. Säker blick. Var ingen vart var vägen? Där är han. Ingen fara, herr konung. Jag skjuter inga pilar på några lejon inte. Låter som hunden. Hunden? Det ser ut som lejonet men låter som hunden. Ja, vad är det för fel med hunden nu då? Sover på posten. Han var visst rädd för lejonet, men det verkar som om lejonet inte klarade av hans ljuvliga stämma. Lejonet är tydligen inte djurens konung i alla lägen. Sådan är naturens lag. Vad är det för någonting som man har jagat upp i trädet där? Wow.
En börjar ju undra varför en kallar den där typen för djurens konung. Nu har han visst tänkt prova lyckan nere vid floden. Åter till träningen, Tage. Djurens konung igen. Då är det bäst att man passar sig. Oh, nästa gång kommer jag tappa skalet, Bo. En nöt kvar att skjuta prick på. Zebran. Så skör, ingen heller. Nära, men galant. Titta nu, Bo! Kung får han vara, men han rör inte vår gris. Undrar om någonting kan låta värre. Farling änder ficken för att den var spydigare. Hunden våran fnatt också. Skärdingen, vad det blev tyst. Djurens konung har kanske tagit sig en tupplur, Bo. Stackars ers majestät, ni har vrålat för mycket. Med hjälp av den här honungen ska ni nog få rösten tillbaka. Hur är det? Känns det något bättre? Vilken röstvolym! Verkligen! Ja, är man djurens kung så är man. Thank you.
skönt. Kan vi inte göra ett strandhugg här, Bo? Svalka oss lite i skuggan. Visst vore det väl skönt, Bo? Va? Finemang, Tage. Fisket verkar ju bra också. Se upp, krokodiler om babord. Sätt fart, hunden. Vilken tur att jag var för lat för att plocka av hjularna när jag sjösatte båten. Försiktigt. Gick den rakt genom nätet, eller? Skärringen. Du slog ju alldeles för hårt. Jo. Titta på den här flugan, Tage. Den ser ut som ett monster. Vilka ögon! Men flugor ser ju ut på det viset, Bo. Ah! Vad har jag att klaga på? Bada är sköj. Vackra, va? Blommor i blom får mig alltid att blomma upp. De här bladen smakar ganska bra, fast bara ganska. Med tanke på att blommorna håller hög klass kunde man förvänta sig att även bladen skulle vara av yppersta kvalitet. Men å andra sidan så är det... Va? Men Bo, har du plockat allihop? Många blommor blev det. Ah! Lite blomster och det blir grejhöjt. Vad säger du, fågeln? Nu är du snyggast här i kring. Rena nåldinan. Är det inte fina? Hepp! En ska inte äta blommor, Wambo. En ska lukta på dem. Finemang. Kaffet smakar ju gott. Ska vi inte ta en smörgås med en gång? Och den där hunden, han vill ju jämt ha mat. Det vill väl du också, Bo? Var skärlingen tar du vägen med maten? Skynda dig och ta honom, hunden! Vad gör han? Roar sig? Jämt likadant. Ja. Finns det ingen mat kvar? Jo, en burk krabba. Men krabba smakar ju gott. Det äter jag gärna. Ja, det är inte mycket inte. Du kan få mer än mig. Du är ju större än mig. Åh! Vad är det nu, Bo? Jag glömde att ta med konservöppnaren. Men hur kunde du?
Jag har en alla tiders idé. Konservburksöppnar alla hackspett. Konservburksöppnar alla bäver. Finne Mang, det här ser bättre ut. Skärlingen värdelöst. Snälla fanten, du är vårt sista hopp. Krabban blev nog plattfisk. Vi måste nog ha en konservöppnare i alla fall. Jag kan simma hem och hämta den. Finne Mang. Att simma går ju mycket snabbare än att ta båten. Bra tänkt, du har det i skalet, Tage. Men skynda dig, jag är jättehungrig. Ät nu inte förrän jag är tillbaka. Självklart, jag lovar. Nej du hunden, min mage låter som en bikupa. Jag tar och fiskar lite så får vi se om jag fångar något som jag kan äta. Nappa nu då, jag äter vad som helst. Se upp nu, fiskar! Äpplen. Och maskätna allihop. Men är man hungrig så. Och jag får hjärnblödning. Skärlingen. Så det verkligen var helt omöjligt att få upp en stackars konservburk. Kom igen, fortsätt hunden, du klarar det. Vad gör ni? Du lovade ju att vänta med maten tills jag var tillbaka. Jag har ju väntat hela tiden och vi fick inte upp burken. Öppna en tack så att vi kan äta. Tror du att jag litar på dig, va? Jag stannade kvar här och höll ett öga på dig. Om du hade fått upp burken hade du ätit upp den alldeles själv, eller hur, Bo? Jag tänkte vänta på dig och... Stanna! Harlingen.
Och skärringen, vilket matvrak. Han sätter ju i sig allting. Måtte det finnas lite kvar. Detta måste undersökas på djupet. Farlingen. Om jag tar hem den här kupan så kan jag starta en egen honungsfarm. Lycka till! Finemang! Det där blir lätt att bära! Jag undrar om det blir någon honung. Jo, de jobbar för fullt. Bravo! Samla så mycket honung ni kan, små bin. Vad är detta för ljud? Men detta är väl en ingen fågelhölk? Här jobbas det för fullt. Låt oss se hur långt de har kommit. Oj! I det här läget finns bara en sak att göra, och det är att sticka fort! Snacka om att pila iväg! Åh nej, vi får visst besök! Snacka om bifall. Ta det lugnt, Bo. Problemet är att björnen inte är rädd för bina. Du måste tänka ut ett sätt att skrämma bort honom. Men vad skärringen ska jag göra, Tage? Jag kommer inte på någon idé. Har du någon? Kom så ska du få höra. Ja, så det grejer inte jag. Det finner man, ser du. Finemang! Nu slipper vi den där dönäcken på ett tag, Tage! Ser du nu, Bo? Man måste använda huvudet. Om man ska lyckas här i livet. Ja, det är bra, Tage. Nu bjuder jag på honung. Jag förklarar här med brakfesten öppnad. Åh, tala tystare, Bo. Du borde ha lärt dig vid det här laget att bin är lättretade. Farlingen, han har rätt. Man ska lära sig av sina misstag. Ah!
som händer? Sa jag inte just till honom att han skulle använda huvudet? Bara ett geni som jag kan med precisa rörelser använda en fjärilshov för hypnos. Du förstår väl sköj? Nu har du ställt till det, Bo. Ja, men du har ju själv inga idéer. Jo, spring fortare! Något bättre, Tage? Ja, jag har det. Vi hoppar i vattnet. Och hur länge ska vi sitta här? Inte länge, ser jag. Jag har fått nog av vassa saker. Vänta! Vad är nu detta? Jag börjar likna en noshörning. Jag jagar fisk. Stålsätta sig ordentligt. Ingen ska komma och mucka mig själv, visst, för då... Det var inget. Vad skärningen har jag mer i skallen? Taskspel! Du har rätt, Tage. Nu skärningen. Det ska bli gott med några ramar honung. Där fick du! Det är ju senap, din skärningens dumma dumbjörn. Livet kan inte bara vara sockersött. Ibland måste man krydda det en smula. Skärningen också! Dags att dra! Jag tror att själva idén med en honungsfarm inte var så smart. Precis. Livet är grymt. Kom! Klarar vart problem. Vem kan svinga träskor på logen?
Ett ägg. Det verkar väl rimligt att anta att det är fröken Struts här som har lagt det. Hon står liksom rätt till. Om fröken har lagt ett ägg måste fröken ta hand om det. Farlingen vad det blir konstigt. Men Strutsen, det är en mors skyldighet att ta hand om sitt ägg. Oj, vad jag tog i. Åh, typisk karar. Hej. Men fröken Struts, det är inte ofta man har nöjet att beskåda ert vackra ansikte från halsen och upp. Ni tycks ruva på ett ägg, får man fråga när det väntas att kläckas. Åh, det är visst dags. Nej. Vilken söt liten en, men inte särskilt lik en struts tycker jag inte. Gratulerar i alla fall, fröken. Tack. Alla strutsar gör liksom på det där viset, min vän. Det får du snart lära dig. Har ägget kläckt, säger du? Ja, men då gjorde fröken Struts sin plikt. Men hon har fortfarande huvudet i marken. Men du, det vet du väl hur strutsar är, Tage? Vi får väl se. Pappa, pappa. Här, pappa, pappa. Här borta är jag. Det är något som inte stämmer, Tage. Bap, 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 bap. Ohohohoho! Ungen flyger. Sicken blåsning. Den flög iväg. Men inte kan väl strutsar flyga? Farlingen, ungen är ju dum. Ja, och jag har just insett att det där ägget inte var ett strutsägg, utan ett svanägg. Det här, det bullar upp sig till en tragedibo. Farlingen, Tage, detta ska bli intressant. Fröken Struts vill bli en svan. Det påminner mig om en bok av H.C. Andersen. Titta, Tage! Ungen är nästan en fullvuxen svan nu, bara färgen kvar.
Har ingen vilket liv? En svanflock, vilken syn! De simmar i åldersordning. Man kan se precis hur gamla de är. Jag tror det är bäst att vi lär fröken Struts att simma. Ja, men strutsar simmar inte, Bo. Men vi får väl ändå ta det som en utmaning, Tage. Detta fröken Struts kallas för vattenelementet. Ja, det är rätt. Känn på hur det känns, fröken Struts. Fördingen! Jag dyker! Det går aldrig. Använd vingarna, fröken Struts. Men varför har hon huvudet under vattnet? Åh, harlingen! Vänta! Ser kul ut! Ja, flyga! Så du vill ta en liten flygtur, va? Men, fröken Struts, det är inga problem! Men strutsar flyger inte, Bo. Det kanske ser ut som att det inte finns något i luften. Men precis som det finns vatten i vattnet finns det luft i luften. Du bara vevar på så här. Nu är han igång igen. Det här kan aldrig sluta bättre än dåligt. Det är vingarna som är för små och benen är för långa. Vi får ta lite halm och göra vingarna större med, så att du får någonting värt att flaxa med. Hur känns det här nu? Finemang, sätt igång fröken Struts. Ja, det var ju det jag sa. Eftersom vingarna är för små så lyckas det kanske bättre om du använder hela kroppen som motor. Jag undrar vad det blir här näst. Du är ju struts och du kan inte flyga. Men jag är säker på att dina förfäder kunde det. Alltså? Försök att komma ihåg hur de gjorde. Åh, vilket otroligt nonsens. Okej. Fördingen, menar du att du minns hur de gjorde? Men det där är ju någon slags helikopterteknik. Dela antagligen ner projektet. Hon blev i alla fall en väldigt fin svan till slut. Hej då, fröken Svan, sköt om sig. Det roliga är att fröken Struts får ta sig en liten flygtur med sin avkomma. Det lite mindre roliga är att hon förr eller senare kommer att få stifta bekantskap med moder jord. Hoppas det dröjer.
En liten vänsterskruv gör nog susen. Klubban måste vart sned. Göra någonting åt det, annars blir det ju katastrof. Att du inte tar en golfkurs, Bo, det är verkligen fräckt att slå omkring bollar på oss fridfulla medborgare. Pröva ett hål. Nu vet jag vad det är för fel, det är ju hålet som är målet. Vänta lite, Tage. Det här blir nog grant. Jobba nu duktigt, mina vänner. Nu ska det väl här finnas hål så det räcker i alla fall. Det här är ju finemang. Med så många hole in one så måste man ju vara ett geni. Är det tomt i detta hål så kan man ju få slå lite. Detta är makalöst. Man ordnar det ena hålet efter det andra, men de rackarna ska absolut bo i vartenda ett. Men där har vi något intressant. Bäst att kolla. Hallå, är det någon hemma där nere i hålet? Du sa ju inget. Vi leker inte apport nu, dumhuvud. Men kan du sluta med det där? Det är meningen att bollen ska komma i hinken där borta. Det är farligen hopplöst. Han tror att detta är en lek. Det verkar som jag måste hitta någon som är likasinnad. Det går ju grejhöjta det här. Titta hur jag gör så prövar vi ett riktigt slag. Lite otur bara. Pröva själv. Det är liksom bollen du ska träffa, vet du. Koncentration. Vad skärlingen gör man? Finemang.
vilken fräckhet! När Bo är ute på golfrunda är det bäst att man håller sig inomhus. Titta vad var det jag sa! Han kommer att riva hela omgivningen. Det är rena bombardemanget. Åh, nu har jag det! Han ska få bollar som inte flyger. Det där tycker jag verkar vara rätt åt honom. Gamle Bo behöver sig en ordentlig näsbränna. En böll i köppel, vad ska det vara bra för? Tyckte du att det var kul att bli nedtrampad, va? Ja, en böll i köppel blir säkert bra. Se upp! Finemang! Nu behöver du bara använda en boll på dina träningspass. Men man blir ju snurrig bollen av detta. Sköldis, jag tänker sluta med golf, så nu ska jag slå min absolut sista boll. Vill du så gärna bli nedtrampad? Golf är inte bara en sport, det är en personlig utmaning som appellerar till ens högre jags krav på framåtanda. Nåväl då, men det är ditt sista slag någonsin. Du är en sann kamrat, kör hårt nu. Ja, ett makalöst slag. Underbart, håll med om att jag har stil. Bara den inte träffar någon. Den hamnar säkert i Atalanten. Där är den! Uff, hördingen! Här kommer den igen! Träskor på logen. Jo, bo, bo, bo.